Ricardo, shalom. Andrea, fällde du med till kampen? Det är mig. Hallå. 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 Oj, hur vill du fördela? Hallå, Sille. Hallå, Andrea. Andrea, så fick du in det. Ja. Ge mig. Ja, zo meteen. Do you want to swarm my kiss, hè? Kom mee aan, dan zul je. Oh man, ik moet binnen drie. Wat ja? Alle dikke natte. Erdo, shalom. Ja. Zien we het mee? Ja. Ja, dat is goed, hè. Ja, följer oss om jag vet inte vad det är som är kom igen, vänta på lakan mig fin det var rätt fin väldigt fin, väldigt fin det är det är det mer bajs i det där? Ja, väldigt bra jag har inte rätt sett in på 2 år.